isen börjar lägga sig. 7 oktober. Men vi gör ett tappert försök. Vi köper lite nymf. Så får vi väl se om vi får någon. Det här framför allt. Så vi provar väl, så får vi se. Jag har sett något var. Lite höstfiske fortfarande. Varmt idag, brittsommar. Så vi provar väl i på lite mera harr och vi ser vad som händer. För det här vakar ju.
Kul!
ska det vara. Nu vart det bättre. Ah, det var en liten. Men. En liten rackis. Det var en liten en. Plutt. En liten pluttis. Det var ju inget kul. Det är en stor. En stor. Jag ser nog vakt längre bort. Ja, där var den. Till. Ja, lite större. Inga bjässar än. Fin. Det var kul. Men det finns större. Mycket större.
Tack, tack, tack.